Jo, fjärde grupp, vi känner oss lite busiga här nu. Jag och Vicka var själva en kväll, så att vi tänkte vi fyller Holm säng med madrasser. Och så plockar vi ihop alla andra sängar som inte är mäns. Vi viker ihop och ställer dem på intertörn sen. Min kar snart kommer märka hur det ser ut. Får vi se om vi gör något mer ikväll också. Får vi se. Kanske lite tejp på det där. Och dagen är den 5 augusti. Då blir vi kantat upp på permission, men vi svippar och klar som var kvar. Nu ska vi tejpa lite. Ja, fjärde grupp, nu ska vi tejpa lite. Välkommen in. Vad undrar också? Ja, jag aldrig förstått. Jag måste maka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 stycken. Hur var det med prinsessanpacken? Ska bara krypa ut nu. Så får du anses som avslutad. Ja, det ser sjukt bra ut. Det ser sjukt bra ut. Vi kryper ut. Så. Det blir tyvärr ingen silvertejp. Kanske kommer nästa gång, vem vet. Då blir jag på ännu bättre humör. Hej! Grattis till er grupp. Mycket trevligt. Lite spratt som jag och herr Lippberg, korporal Lippberg, har hittat på. Vi var lite rastlösa en kväll. Så vi möblerade om lite, tyckte att ni behövde till exempel lite en trevåringssäng. Och lite mer modernitet i lokumentet. Så vi tog oss friheten att ändra om lite. Hoppas ni inte misstycker. Vi tycker i alla fall att det blir väldigt bra. Mm. Och Hultes vapen och pryder det hela som en liten pärla i verket. Ni har en mycket obäddad säng när ni är på permission. Varken jag eller Vicka har förstört den. Vi må ha trampat i några andra. Men den har vi inte trampat i. Ajabaja. Ser man vad man hittar när man går runt i dokumenten. Inte bra, inte bra. Vi är arméns musikkår. Det ska se snyggt ut. Eller hur? Jag och Vicka är i alla fall musiksoldat i arméns musikkår och rättar in allting som vi har flyttat på här. Eller vad sägs? Vad sägs? Är det inte vackert?